Du är övertygad. Jag är du är såld. Helt såld. Det är klart. Ja, vad skönt. Vad skriver jag på? Ja. Skulle säga att det inte bara är viktigt utan det är helt nödvändigt för överlevnad att ta sig an digitaliseringen. Och det här är inget som ligger 5 år bort, utan redan idag finns det teknik tillgänglig som radikalt kan förbättra allt från produkter till underhåll, planering och produktion. Så någonstans är steg ett, det är för SME-företagen att dra fördel av den befintliga teknik som finns idag. Steg två är ju också att det handlar om en digital mognad för att kunna utnyttja utvecklingen framöver. För att artificiell intelligens kommer kunna ge oss fördelar i framtiden, det kan vi nog vara ganska säkra på. Även om vi inte vet vad det är idag. Ja, som alltid när det gäller digitala verktyg så finns ju grundläggande att det blir inte bättre output än du stoppar in i systemet. Så för att komma igång och dra fördel av den här tekniken så gäller det att du har ordning och reda på dina processer i verksamheten. Du behöver krasst städa, digitalt och fysiskt. Steg två i det skulle vara att systematisera arbetet och processerna, vilket du kan göra till exempel då via kvalitetsledningssystem och kvalitetscertifieringar. Du kan jobba med standardiserade lösningar så långt det går. Försök inte uppfinna hjulet på nytt utan ta fördel av de lösningar som finns på marknaden som också kommer göra att du kan hänga med i uppgraderingar och så vidare. Ja, en utmaning för SME-företagen är att hitta rätt kompetens för att komma igång med sin digitaliseringsresa. Och vi på Drivotornet, vi har den kompetensen och kan dels coacha men också motivera medarbetare och ledning genom hela resan egentligen. Från ordning och reda till systematiserade processer till att bygga in automation i er verksamhet. Och för oss är det väldigt viktigt att vi tillsammans med företagen identifierar vad som är rätt nästa steg. Och vad som är en lagom nivå för digitalisering just nu. Och där kan vi pusha er lite grann att hitta en nivå som är lagom långt utanför komfortzonen men som ändå bygger den digitala grund som kommer vara nödvändig för framtiden.